dagens kära publik och välkommen till dagens begivenheter som finner oss i ett snökallt, eller inte snö men kallt Frillesås. Och nu börjar helgens, eller dagens snarare, arbete. Genom att hämta Marcus och sin kompis som han har lånat hos. Så jag får lov att göra det då. Häng. Det jobbigaste jag tycker med vintern det är att det är kallt. För att man får ha så mycket kläder på sig så man känner sig lite som Michelin-gubben faktiskt. Det är lite irriterande men man får lasta ut med det ett tag till. Jag hörde igår att värmekordet för mars här i Halland där jag bor är 22 grader. Så vi kan ju hoppas på att det är bara runt en månad kvar så blir det 22 grader sen. Och då åker mössan av som bara en och kläderna med. Eller inte alla kläderna. Jag kan inte springa runt naken. Hur skulle det se ut? Nej, men så är det. För livet i en familj, man får göra en plan och så blir den planen till något helt annat i slutändan. Så är det. 2 hours later. Jag stod lite långt fram kanske. Ja, får jag backa lite. Står inte mitt i gatan nu Jonas, du står mitt i vägen. Shopping i Kållered med Jonathan. Vi ska gå in på Jula, jag och Jonathan, men som andra går in på den världens tråkigaste affär. Näst efter Ikea. Lager 157. Akta vad halt Jonas. Om inte halkar. Se om vi hittar något kul kanske, vem vet. Vi ska ha en sån här som tar bort möss och grejer, Jonas. Ja, en sån i källaren. De funkar ju inte de här grejerna, tycker inte jag. Ja. Getingeffektspray. Det är inte så mycket getingar nu, Jonas, va? Titta, här är sånt insektshotell. Det kan vi ha. Ja. Ja, det gör de. Nu tror jag inte de köper så mycket det. Men sen längre fram kanske. Ja. Vi har bara köpt det viktigaste på Willys också. Vi var inne på. Köpte cola. Vi köpte inte så mycket på jula heller. Så vi får ta en McDonald's eller hur Nis? Ta en liten hamburgare bara. Bara vi får någonting i oss innan vi åker vidare. Vi kanske ska tötta bilen Jonas. Ja. Vem vill köpa den här? Vem vill köpa kartonger? Ja. De som ska flytta kanske. Det är flyttkartonger. Ska man bygga ihop dem? Ja, det får man göra. Hej. Gå vidare. Gå snabbare än inte frugan med på rösten faktiskt. Väldigt svårt att filma i affärerna när man ska gå igenom dem snabbt. Och det är alltså jag fattar hur mycket folk det är ute. Det är helt otroligt alltså. Nu vill de till Kungsmässan också så att jag har släppt av dem här så de ska gå in på H&M och handla lite så att de får tyst på dem. Men tanken var ju att man inte skulle gå i affärer på grund av, ja, ni vet vad. Och på grund av att det är solsken idag så kanske skulle varit ute istället. Men nu hinner solen gå ner innan vi kommer hem och då är det för sent. Och då vill man inte gå ut längre så att då blir det vad det blir. Så... Men vi har fått handlat mat och grejer så vi klarar oss veckan. Så får vi se vad som händer sen. Ja, solen försvinner snart. Men det blir ljusare för varje dag och det blir bättre för varje dag. Och vi kan snart se fram emot sommar. Och vad jag hörde igår så var rekordtemperaturen...
Jag kanske har sagt det. 22 grader i mars. Jag kommer inte ihåg vad jag sagt det. Det har jag kanske gjort. Jag börjar bli gammal och senil. Jag fyller snart 50. Så att det är vad det är. Men nästa steg är väl att vi är hemma antagligen. Så vi syns där. Häng med. Vi letar på resten, men det var bara så här stora byxor. Ja, det var typ såhär ibland. Vi var nära på jordkoppen så hittade hyllade sig in. Men du tittar inte på barnavdel utan bara på vuxen, eller är det någon? Nej, vi gick inte bort i barnavdel. Nej. Det kanske det har du hittat. De har inte så mycket sånt. Du har provat dem så de var bra nu. Vad behöver man efter sådana här då? Jo, man behöver en styck Pepsi Max. Bland annat. Och en påse ostbåga kanske. Men det ska vi inte äta. Så att, dagen har varit som den brukar. Tråkig. Men som jag sa, att det är svårt att filma inne i butikerna. För att det är så mycket. Man springer igenom dem så fort. Så man försöker inte stanna för länge helt enkelt. Utan man håller sig så mycket som möjligt utanför butikerna. Även om man vill vara inne i butikerna. Och jag kan fortfarande inte fatta hur mycket folk det var i de här butikerna. Speciellt IKEA som vi var inne snabbt för att titta på fyndavdelningen bara. Så det var inga länge perioder där heller. Och jag handlade för 58 kronor på IKEA. Så nu tänker jag sitta här och fälla upp benen så de sitter högt. Ta min Pepsi Max. Ta det lugnt och sansat. Ta mig glasögonen och gnida i ögonen. Och skrubba mitt huvud efter den här dagen. Det är ganska jobbigt att vara en sjubarnsfar i land fast det är bara 6 som bor här hemma. Men det blir bråk och kiv och sånt med de 2 minsta för de slåss och bits och aldrig en lugn stund kan man väl säga egentligen. Nästan i alla fall. De tjatar alltid om någonting och det var en av anledningarna till att vi var i Kållered. Att de ville ha byxor som vi inte kunde köpa på nätet. Och jag vet att jag inte filmade det bästa. Men det har gått så snabbt idag så att det... Jag menar, jag var inne på Rösta och kollade också. Jag var inne i 5 minuter. Jag går rakt igenom hela butiken. Bara slänger öga, tittar där. Och sen bara ut därifrån. Och det lustiga är att... De flesta butiker numera säljer 3 saker, eller 2 saker. Munskydd och handsprit. Det finns överallt nu. Numera, du kan gå in i vilken affär som helst nästan och köpa det. Men det som var lustigt med lager 157 var också att jag såg inga skyltar om avstånd och sådana grejer. Så att, och lager 157, de är... Alltid fel. Du tar en grej där som kostar 150 spänn. Så kommer du till kassan så har du betalat, får du betala 200 spänn. Så prislapparna stämmer oftast inte. Men det är inga bekymmer för mig eftersom jag aldrig handlar där. Utan det är mest resten av familjen som handlar. Men det var trevligt att ni var här. Om ni vill prenumerera. Varsågoda. Och gör det. Vi syns i nästa vlogg som vanligt. Ha det så bra så länge. Och glöm inte. Varje sekund är en chans att ändra allt. Även i dessa tider. Så, kingling, badring. Hej då!